sorry, a little bit dark. Very, very dark. I'm just going to fill it up. Och jag ska snart i natt och ska sova nu. Godnatt, Adele. Ali! Nu är det morgon. Jag tror att det är lite äsa, men det är snart var en tid som är uppe. Ali! Jag tror det, men vi sover mer. Okej? Okay? Adele tycker att man har varit en jätte. Så då kan du säga lite saker till dem. Lady Wheel. Nej, säg inte det. Lady Wheel, det är mörk. Nej, och nu är det morgon. Där ska jag göra en contest där. Det är för idag. Lady. Hej då. Hej då. Hej då. Okej, morgon ska jag göra.